Ja, du får köra intro. Nej, jag vet inte hur du gör din intro. Du behöver inte köra, kör bara något. Välkomna allihopa till en ny video. Idag har vi min syster med mig. Eftersom ni likade min första episod på Jakten på Ronaldo. Vill du säga vad du heter? Grace heter jag. Okej, okay, och ni vet, hon packade... Pogba. Ja, Pogba. Vi kan visa det här, i och för sig. Jag kom... Det är Walker! Så, nu har vi sett att ja, hon packar allting åt mig. Och idag har vi 6000 FIFA points som vi ska öppna. Och egentligen har du ett specialpack här. Så jag fick 84 rated Cahill som bästa spelare. Vet du vem det är? Ja. Okej, okay, men tror du kan packa en 84 rated eller högre idag? Ja. Du tror det? Ja. Okej. Okay. Lätt. Här har du. The control is yours. Okej, okay, förresten innan vi börjar så kommentera nedan om ni tror hon kommer få 84 eller högre. Ska du inte öppna med coins så öppna. Och så går du ner där. Ja. Och så upp. Så, first pack. Tror du det är typ Messi nu? Ronald. Det var någon rare. Den, han ska det vara din målvakt. Jackie Chan. Det är en tjej. Eller jag vet inte. Ja, och så har du en sån, det är specialpack, den är dyrare. Men det är bara spelare här och det är tre rare. Så du får garantera tre rare spelare. Så du kan öppna specialpack. Har du öppnat en sån? Nej, det fanns inte såna när jag öppnade. Det finns 5 packs av såna här. Det köper vi igen. Ja, men gå ner, ja. Inte... Ja, tänk om packar du Pogba igen. Alltså om det blir brickor så är det en bra spelare. Ja, nu kom det inga brickor så det är inga bra spelare. Vad är det för brickor? Det du kommer se om du får det. Vem är det? Han är helt ny. Var han i Ajax innan? Jag tror det. Ah, ja, du skippar. Vi har Lingard. Ah, ja, bara tryck L2. Du har inte ens fått brickor. Det får man om det är 83 eller högre. Ja, ah, kan vi se om det kommer brickor? Nej, det kommer inga brickor. Pogba tog all min tur. Eller hur? Varför är de så snåla? Ge oss typ någon Messi. Han är inte så dyr. Nej, faktiskt inte. Du har inte ens fått brickor. Jag vet, jag är sämst. Lukas? Nej, ja, kanske Lukas hade fått brickor ändå. Vad tycker du om Ronaldo då? I verkligheten. Som spelare? Som, ja, okej. Okay. Han är bra. han är riktigt bra. Vad tycker du om Zlatan då? han är bra också. Vänta, vi har 92 galen människa här. Bara. Vilken liga spelar han? Santander. Han borde jag testa, 92 i pace. Kan vara bra, jag är. Han är sämst. Ja, du har två sådana här packs. De ska ju typ vara bättre än de där för 150 brickor. Eller 150 gold packs. Kom igen, brickor. Alltså, vi fick han samma igen. Försvinn från mitt liv. Ja, jag har 4450. Vill du försöka den sista? Ja, kolla, jag kommer packa brickor. Jag kommer slå dig om det. Kolla nu. Brickor! Åh, brickor! Jag sa ju det. Vem är det? Åh, nej, han fick jag förut. Åh, det var ingen bra. Yes. Vadå, yes, vi ska få bra. Jag fick brickor ändå. Jag tävlar mot dig nu. Comparé pris. Han är sämst. Drink water. Så när gick han till Chelsea? Så heter han seriöst drink. Vad är hans förnamn? Danny. Nice. Danny is drinking water. Nice. Danny drink water is drinking water. No. Du måste väl få brickor om du ska vara så bra. Jag kommer aldrig få brickor, vet du. Alltså jag har inte ens fått rare. Jag vet. Eller alltså på... Jag är sämst. På de här packsen. Vill du försöka? Nej, det känns inte bra nu. 3500 delar på 150. Det är 23 packs du kan öppna. Så du måste väl få någon bra. Mm.
Vem har du nu som målar? Jag vet, jag en bara yes. köpt. Ja. Vi skippar så får vi se om det blir något bra. Ja, ah, okej. Okej, okay, gör någonting speciellt nu. Okej, okej. Okay, okay. Jag häller in X. Vad ska du göra? I'm desperate. Så går det när man håller in X. Du får till Meriel. Ja, det här går inte så bra för dig. Nej, jag märkte det. Du kan inte ens få brickor. Men hejdå. Testar du då? Inui Senpai. Ska jag testa? Hallå, om du får brickor. I'm gonna slap your head. Då fortsätter jag den här pack. Hej då, ut med dig. Du skulle hjälpa mig. Jag vet. Så jag fick en svensk, helt planerad. Alltså du kommer säkert få någon bricka. Och när du, och den brickan du får kommer typ vara jättebra. Det är så jag tror det kommer vara. Får ju non-rares. Immobile. Alltså du, vad hade du gjort om jag betalade coins? Då hade jag kastat ut det här. Kom igen, vi vill ha brickor. Vi vill ha brickor. Du får rare men inga brickor. Moses, hej, han kanske säljs. Får jag se hur mycket han går för. Compare price 3000. Åh, en banan. Men tycker du Ronaldo är bättre än Messi? De är bra på olika sätt. Som vad? Det är en bra fråga. Alltså, kan du få brickor? Jag fick ändå typ 5-6 brickor. Ja, men ja, det är inte många FIFA points kvar. För jag har inte fått en enda som jag känner till. Känner du inte han Toivonen? Ja, han vet jag. Kan jag uttala det? Kolla G-Jack. Ja, det var ju bra försök. Det här känns som bricka. Nej. Together, yes. Kom igen. Alltså jag fick rare. Jag har också fått rare. Vem är det? Han ser bra ut, han ser det. Golocante. Golocante. Jag kan inte fatta att FIFA eller EA får er att betala pengar och så får ni inte en enda spelare som är typ så här. Ja, men det är därför då kan inte göra Ronaldo till allihopa. Nej, men at least typ en innan. Typ en Lucas. Får många spelare var i det här packet. Ja, det är inte så lätt, för den där packet du öppnade var jag kommer inte ihåg, det var något specialpack tror jag. Eller garanterat en team of the week. Eller var det inte något sånt? Något sånt. Fruktriket. Ät mer ananas, Christian, så kanske du får bättre spelare. Jag tror det är du som behöver äta ananas. Jag har ananaströja på mig. Där var det slut. Gå ut härifrån. Ronaldo. Han har gått upp i pris. Ja, det var ju kul det. Det var ju liksom väntat. Jag visste det. Jag sa, det är ju till och med episod 1. Det är så fuskigt att folk får typ Ronaldo eller typ Zlatan. Ska du säga hej då till folk? Ja du, det gick inte så bra för mig. Eller vad tycker du? Nej, verkligen inte. Så jag får öppna en fler pass. Okej, jag ska. Nej, gå härifrån. Okej, okay. Det var allt för mig. Ha det. Hej då. Ja, då fortsätter jag här. Så där, jag tänker alltså då gå in i en match med mitt spanska lag. Och jag har Jonas här på bänken då. Tänkte byta in honom här som cam eftersom Jonas hade bättre passing och dribbling stats. Och han kan även skjuta. Så tänkte att vi kör så här. Han kör 4-5-1. Och det är tur att han inte har ens ett fullt guldlag. Så den här matchen måste vi ta. Mycket bra Jonas. Jag vet inte hur du gör det där. Men det är Campbell. Loof. Jag har förtroende för dig Jonas. Jag har förtroende för dig. Oh my days. Kör vi Jonas. Gå Jonas. Snälla. Jonas. Åh, hans första skott. Jag vet inte ens om det var Jonas. Det är bra gjort Jonas. Skjut Jonas. Jonas. Vilken anfallare han är alltså. Även om jag kör honom på kö, men Jonas är så grym alltså. Vilket skott han har. Jonas, så det är 2-0.
Jonas med två mål, men kan du... Alltså, jag kan inte krama dem. Aspas. Och han är fri. Åh, kom igen. Vänster fot. Och där har vi 3-0. Aspas. Och jag tror det är assist av Jonas alltså. Bra boll. Och så rundar vi målvakten. Alltså, nu är det lite för lätt. Ursäkta mig. 4-0. Easy peasy. Den formationen funkar hur bra som helst. Jag har inte ens lust att testa någon annan formation, typ 4-3-3 eller så. Jag tror han har slutat spela. Han vill inte starta bollen liksom. Nu kommer han tillbaka, va? 80:e minuten. Jag vill bara att den här matchen ska ta slut. Boom. 5. Nej! Han skulle skjuta direkt. Jag vill inte att han skulle vända på sin fel fot. Aha, han fick ju ett mål. Det var ju segt. Åh, Jonas! Vänster fot! Ohohoho! Han får sitt hattrick! Oj, oj, hyschar han? Ja, det är inte jag som gör det. Så kyler det, Jonas. Jonas, på matchbollen. Han gjorde hattrick. Och vi får 1500. Ja, just det. Jag har sån här coin boost, eller vad det heter. Och där har vi våra 6 poäng i division 10. Så efter den här episoden så har vi använt våra FIFA points och vi ligger på 124 000 coins. Jag hade några saker som var sålda i transfer listan, men jag glömde att jag spelar in, så jag råkade ta bort det bara. Men ja, jag sålde mina spelare och det finns fler som jag ska sätta upp för att säljas. Men det behöver jag inte göra on camera, så det kommer jag göra off camera. Så ja, det var slutet på den här videon. Jag hoppas ni tyckte om det. Jag hoppas ni tyckte det var kul att hoppsan att min syster var med här och öppnade. Även det gick inte så bra. Men om det är så att ni vill se någonting annorlunda till nästa gång, skriv det gärna då i kommentarerna. Till exempel vi kan prova att köra foot draft, eller om vi ska köra en trading igen, eller om ni vill att vi ska bara köra typ matcher hela episoden. Så det är ni som bestämmer. Och om ni inte skriver någonting så kommer jag bestämma och så kommer jag bara köra på. Och så hoppas jag att ni kommer tycka om det liksom. Ja, det var väl allt för den här videon. Som sagt, om ni vill följa mig på mina sociala medier så ligger de på den sidan. Och om ni vill, eller om ni klickar på det i:et här, så tar det till nästa episod. Som inte då har kommit ut när ni ser det här nyligen upplagt då. Men ja, som sagt, så syns vi väl i nästa episod. Och fram till dess så får ni ha det så bra. Arigato allihopa.